känna. Så där, god morgon, eller säga god dag och välkomna tillbaka till ännu en ny vlogg. Nu ska vi se här. Jag har varit ute på en härlig promenad runt Djurgården. Jag har varit på spontandejt med som den lilla bebisen som ni såg. Är Louie Louis lilla Ralf. Det sjuka var att det var Billy och han föddes samma dygn. Och vi låg två rum ifrån varandra på Danderyds sjukhus. Så att det var också mitt under coronakaoset. Så jag fick så här: Louise, kan du skicka över? Kan jag skicka över en barnmorska för att hämta en laddare som vet du, en Mac-laddare som var det enda Johan glömde, som är det enda viktiga också. Nej, men så att så de två fick leka första gången, vilket var kul. Nu 11 månader eller 10 månader sent. Sen har jag varit på möte med Aller Media där jag har min blogg och liksom min profil. Och nu är vi hemma igen och det är lite hantverkare här igen. Så det finmålas in i det sista då, för jag har missat lite. Och vårt fina räcke till halvetaget är här och det håller på att monteras. Okej. Okay. Men alltså hur bra blev det, är perfekt avstånd. Johan. Ja. Hon håller på. Skrattgropen. Skrattgropen. Det är skitläckert. Alltså man ser här, det är verkligen perfekt också med att det går med fönstret liksom. I samma linje. Det jag ville. Precis min vision. Det ska bli kul när man monterar det nu. Älskling, vi är nöjda med räcket, va? Nu kan ju du leka där uppe. Men jag tycker vi visar. Vi skymtar det lite så vi visar mer imorgon. För vi måste göra oss i ordning nu. Vi ska ju gå på middag. Men nu måste vi göra oss i ordning lite snabbt. Hejsan, fader Isan. Vi ska också bort till Söder och ja, men testa lite på det här med att vi måste ha med oss bilstol till Billy och vi måste ha med oss övernattningssäng eller liksom en gästsäng så du kan sova. Och så vidare och så vidare och vi ska packa lite. Så det blir spännande. Men nu gör vi först oss i ordning. Vi ska ju bort som sagt, så att det känns underbart att vi kommer igång med det sociala livet efter allt härje. Det ska bli skitmysigt och Billy, du ska ju bort för första gången. Va? Nej, eller? Ja, men ja. Som på Stockholm middag helg. Det är första gången. Och då är det bara att man på en ny nivå så måste ha med sig bilbarnstol, sovsäng och så vidare och så vidare. Nej, men alltså Billy är väldigt van med att vara med överallt. Men vi har inte riktigt gjort det här att ta med gästsängsläget. Nej. Hon har ju följt med i barnvagn innan. Men nu ska du lära dig att sova. Borta Billy. Och du har en ny jacka på dig. Yes. Och skon håller på att åka. Nej. Så här blir det när pappa. Nej, de är på, men det är väl att hon okay. Jobbar. Okej. Okay. Jag har ett bakis monster som jag faktiskt är ruggigt seger idag efter gårdagens middag. Det är lördag och det är strålande jäkla väder skulle jag ändå säga. Och vi har inlett dagen på detta sätt. Och sen har jag fortsatt faktiskt att måla textsidor, sängen. Som jag har börjat. Jag har liksom kört lite på om på, men nu känner jag att vi gasar. Så att vi faktiskt bara kan montera ihop sängen på tisdag när mattorna har placerats. Ja. Men jag kan ju faktiskt erkänna, alltså jag är så rolig när jag kommer hem. För du går ju direkt och lägger när du kommer hem på kvällen. På kvällen, du menar klockan på natten, ja. Klockan ja, precis. Ja, det är ju jag gjorde en rostbitsmacka.
jättegott. Och sen så mumsade jag även i med den munken. Och åt en mango. Jag sover bättre om jag är med. Det är lite roligt, eller hur, Billy? Ja, ah, du är så mamma. Man kan aldrig sluta mumsa. Man bara mumsar och mumsar och mumsar. Ska du ha den? Ska du filma en vlogg? Vad är det? Alltså såhär, vill du få en kräftskad? Och lilla Essie, sluta preja. Där, sminkar och redo. Då är frågan, jag är ju iskall, fryser ihjäl. Så att jag måste sätta på något riktigt varmt och mysigt. Vi har alltså beställt in en tonfisksallad som Alexandra har sålt in. Men ibland, Alexandra, du har verkligen en förmåga att sälja in att allt du har ätit är 10 av 10. Alltid, eller hur? Underbar lunch på Hyllenbergs kan man verkligen säga. Jag och Johan kom fram, det är inte, it's a new day. Nej, men jag och Johan sa det att det är, vi sa det att när man blir småbarnsförälder så är det verkligen perfekt med en riktigt härlig, lång, varsågod. Det är perfekt med en lång, härlig vinlunch, god mat, härligt häng. Att Billy ändå klarar typ 4-5 timmar, that's unbelievable. Eller det är fantastiskt av insats av Anna som är med. För det gäller att alla underhåller en lite. Och så att man inte, men inte så att det blir så här barnfokus. För man vill inte ha en barnlig lunch alltid. Men nu i alla fall sitter vi och jobbar. Billy sitter och käkar. Och vi har kommit in i en period när allt ska göras själv. Så det jag gör nu, det är liksom att jag har maten här som också är, vi kör, fokuserar just nu på att hon ska lära sig äta allt. Så hon äter parmesan, mozzarella, majs, köttfärs. Så vi försöker köpa så lite barnmat som möjligt och snarare mixar ihop innan vi lagar. Som exempel så åt vi svennetacko igår. Och då passar vi på att ta bort köttfärs. Köpte en stor påse med majs till henne. Och sen så mixar vi upp och gör som en egen liten tomatblandning. Men medan hon sitter och äter där. Det är också så här typiskt småbarnsföräldrar på YouTube. Som är så här, man förstår knappt vad som händer i kanalen innan den är slut. För att man är överallt och ingenstans. Men jag sitter och jobbar lite. Billy sitter och käkar och övar på pincettgreppet. Jag ska snart gå iväg på Barry's och invänta att Johan ska komma hem och ta över Billy. Men medan hon mumsar på majsen så ska jag visa våra nya fåtöljer. Här ska vi se. Jag får inte visa det i soffan, men det är för att jag inte får visa den för den är inte klar. Och det är en ny modell som behöver få sitt space. Här är fåtöljerna. Jag och Johan åkte ut, eller jag hittade på Blocket en annons med snorfina Hey Blowshare heter det, den här modellen. Produceras inte längre och det fanns typ två annonser ute, men den här annonsen hade två stycken som är typ precis som nya. Det är att vi måste bara putsa till dem lite. Men de är skitfina, kolla. Låga som attan, snurrbara. Superhärliga, så att se. Så. Och man sitter verkligen snorskönt i dem. Och det blir väldigt fint mot eken så. Och sen behöver vi få in ett litet avlastningsbord emellan tror jag. Och det är väldigt viktigt för mig att kunna ställa av typ en kopp kaffe, ett glas vin. När man sitter och inte liksom böja sig fram. Det måste vara bekvämt. Jag kommer ihåg att jag fick så himla mycket skit när vi köpte den här lägenheten. Och jag gick ut och sa... Följ med på vår renoveringsresa. Nu ska vi ha kul.
Då fick ju jag skit för att gud är så omiljövänliga och ohållbara och hela köret. Men att vi var så dåliga människor så. Men det roliga är så här, det här, jag är så less på, förlåt. Men världen, vart är vi på väg på tal om det? Så här, idag kan man inte göra någonting som är 100% rätt. För är det så att man skänker pengar till djur så... bryr man sig inte om människan och svenska barn som är fattiga. Gör man någonting mot för feminismen så gör man det på fel sätt. Renoverar man, man köper resten av allt på sitt liv på Blocket och man... Diverse saker. Herregud, vi... jag tror alla gör något på sitt sätt och på sin plats. Men sen kanske man inte gör alla rätt, för då... Det vore ju otroligt om alla var som Greta Thunberg. Men, skit i det. Vi köper i alla fall väldigt, väldigt mycket. Jag älskar ju att finna på Blocket. Så innan jag somnar varje kväll så rotar jag igenom mina bevakningar. Då går jag igenom mina bevakningar. Mina favoriter är att gå igenom Nordiska galleriet. Jag går gärna igenom Foscarini för lampor. Men typ att jag måste börja följa på Ikea. Måste följa Ikea, för det finns väldigt många gamla godingar. Och hittar alltid en massa goda grejer. Så det är ett tips. Missa inte Blocket, för du kan göra kap billigt, hållbart och unika som dessa. Vänta, visade jag räcket i förra vloggen? Jag måste kolla det. Nej, det gjorde jag nog fan inte. Jag måste visa det snart där. Unika saker som dem. Så här blev räcket. Så jävla fint, jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Vi, kommer ni ihåg hur vi höll på och tänkte ha glas här? Nu ser man inte helt eftersom det är lite stökigt där uppe. Men vi har ju valt då att hålla raka linjer för att inte förstöra det mot fönstret. Så det blev rakt och inte ända upp, för då har det blivit stängsel. Snyggt. Så blev det, och då har vi valt att vi kunde verkligen bestämma på millimeter hur brett avståndet skulle vara på allting. George har gjort det här helt fantastiskt. Det enda vi måste addera till det är att vi måste måla här. Men här blev det, så ni får se mönstret. Så förbaskat nöjd. Och så blir det det här. Och då får man ändå luftigheten ner till köket och balkongen och hinallen. Men man får, men det är fortfarande ett billigt, kommer inte igenom liksom. Och så känns det lite 60-tal, men inte för funkis liksom, utan ändå lite modernare inslag. Till, tror jag kanske jag måste säga. Promenadkläder, går fortfarande runt i så här tights och fluffkläder. Men mattkillarna kom hit och jag bara, du måste plocka upp YouTube-kameran. Mattkillen? Det är absolut den sista personen är det här. Du, för du kan inte ens... Vem satt upp lampor och vem Men du, vem fick en stöt när du satt upp lamporna? Vi går och kollar igen ifall de har kommit lite, lite längre med mattorna. Klockan är iväg. Jag hann sminka mig och gör mig lite redo för en dag. Men innan vi lägger på så lovar jag att visa hur mattorna blev. Så let's see, vi kan börja med vårt rum för Billy ligger och sover. Här, då tycker jag, alltså nu är vi inte klara, den här stolen ska ju bort. In hit så ska vi ha en ny säng och vi kommer att jobba med en sängram för att slippa det här fula. Vi kommer att ha, nu ska vi se, jo, krämvita gardiner, tunga maffia. Ja, krämvita. För krämvita går ihop med hyllan här inne. Jo, de svarta detaljerna, typ som svarta stolen, kommer gå ihop med liksom de svarta inredningsdetaljerna som vi kör. Ja, men ni vet, genom hela lägenheten egentligen. Men det här röda tycker jag att så här.
Jag tyckte att den här färgen är helt underbar. Den finns för övrigt att för alla att shoppa på Klint nu. Vi försökte hitta liksom den perfekta rosa som kändes lite berlinig, ska jag säga. Och jag tycker vi har lyckats. Men någonting som blir, den där tavlan ska inte vara där. Gud, jag behöver inte säga så mer. Det är väldigt mycket, vår inredning är inte klar, punkt slut. Men det som händer här nu, det är att den rosa färgen blir inte lika poppig, blir inte lika tjejig, om ni förstår vad jag menar. Utan den röda mattan gjorde att det blev lite mer murrigt typ. Lite mer, ja men där ser ni lite mer exakt hur färgen ser ut. Den är typ rostorange röd. Nej, så nej. Sen är ju frågetecken här då. Hur ska vi pynta denna hylla? Jag vill hålla det ganska clean. Men jag måste samtidigt få plats med mina grejer. Och sen här tror vi ska ha en svart stor tavla. Och hyllor där. Nej men så den här mattan blev helt gudomlig faktiskt. Billy springer runt som en liten galning på de här mattorna nu. För se här. Så där. Och så måste vi få upp på de rosa listerna där nere också. Billy ligger ju och sover i sitt lilla mysiga rum. Men jag tänkte att tills ni får se det så ska jag visa en... Jag har ju lovat alla att köra en ordentlig jäkla sminktour och även hudvårdstour. Då det är kanske en av de mest vanligt ställda frågor om hur jag sköter om min hy och hur jag får den att kännas återfuktad och glansig. No filter here. Bara mycket arbete kring den. Jo, ett tips, en ny produkt faktiskt som jag är så betuttad i, det är Rapids Brow Lift Soap. Och soap har ju varit en trend ett tag som har snackat mycket om, och jag har haft det förut och köpte jag någonting som fanns på typ så här Alibaba eller någonting, för det finns inte, det har funnits på svenskt utbud eller shoppingutbud. Och det är i alla fall så som en tvål som man använder på ögonbrynen för att lift them up. Så man kan se så där tokig ut om man vill. Men jag har ju som sagt testat en annan soap som är av en helt annan kvalitet. Äntligen har det kommit där från en svensk leverantör. Det man gör då, man får med ett så väldigt generös burk, väldigt fin burk, tung, härlig. Man får med sig också en liten sån borste då som man kan, men den har Johan slängt tror jag. Det man gör i alla fall är att fukta den. Nu fuktar jag på fingret istället. Det funkar bra också. Och då ta en toner bara. Och spruta på den här lilla mascaraborsten som det ser ut som. Nu tar jag med fingret. Så egentligen ska du ju kräma in det här med en mascaraborste. Som jag inte har. Men det gör med fingrarna och så kan vi jobba med ögonbrynsborsten sen istället. Så nu tar jag in tvål i min ögonbryn. Och det som är fördelen för er som inte har hört om soap innan, alltså förlåt men ögonbrynsgel. Den kan ni slänga efter ni har köpt soap, för soap håller, alltså det är ju stenhårt. Så det är som en hård vax. Sen efter man har fördelat ut det så, då gör man så att man trycker till det. Så att man formar och så det sätter sig. Och nu gjorde jag inte så galet, men den här formen kommer då sitta hela dagen. Magisk produkt om man är ute efter soap. Så tips, tips. Jag ska visa Billys rum också innan vi lägger på. Och nu fick vi faktiskt precis upp, Billy har vaknat, vi fick precis upp lampan. Dock så hänger den lite snett om jag ska vara ärlig. Eller så här, vi ska ju inte ha det här bordet som ni vet, utan vi ska göra ett avlångt ovalt bord. Sten troligtvis. Så den hänger liksom lite för tight in mot väggen, så vi måste få ut den lite. Men hur som haver så känns det skönt att vi har den uppe. Tittilitut, titut.
Det var att vi skulle visa Billys rum. Billy, vill du visa det kanske? Gud vad du kikar, mammas älskling. Mamma får en puss. Då blir mamma alldeles tossig, förstår du. Och det var ju väldigt lite, med tanke på tossighet när det kommer till moj. Så fick jag en kommentar. En, så jag vet inte ens varför jag reagerar. Men jag tar ju väldigt illa vid mig om jag missuppfattas eller sådär. Så jag måste ändå försvara mig på en kommentar. Och det var att jag har väldigt tråkig ton till Johan. Och det är otrevligt. Alltså grejen, jag vill förstärka här att Ett, så har vi en ton som är ganska ironisk ofta. Vi har levt med varandra i 7 års tid och vi har väldigt kul och roligt ihop. Men vi har också då en ton som gör att man kan vara väldigt ärlig. Men det låter kanske hårdare än vad det är menat. Två, så har vi inte någon med att göra med vårat sätt att prata till varandra, tycker jag. Och tre, och det sista, det är att... Jo, att så här, vill man följa... Jag blir så trött på att ni aldrig... Nu pratar jag till allmänheten. Att man aldrig kan vara nöjd med en influencer. Antingen är man för perfekt, för mycket filter. Antingen är man utan och oinspirerande. Eller så visar man upp sin ärlighet med att man har lite tjafs i vardagen med sin sambo och sin bebis och mår piss ibland. Nej, men då har man tråkig ton. Du vet att du, Bianca Ingrosso, har fått mycket skit för. Men skulle jag inte ta med det? Nej, men då hade jag bara visat upp den perfekta sidan av vår renovering, bebis och mom life. Nej, men man kan inte göra alla happy. Och, men det är tråkigt att man alltid ska få kommentarer kring det. Man får tänka att det är människor som ligger bakom dessa konton. Så som jag. Och här får man se verkligheten. Och vi har tjafs ibland och lite sura toner. Så blir det väldigt lätt som småbarnsförälder, skulle jag säga. Och två fulltidsjobbande föräldrar. Så, ska vi visa ditt rum? Ska vi visa? Ska vi visa min gröna mattan? Och där är sängen mamma målar ju. Nu är det något som är fel på de där lamporna, så jag blir alldeles tossig. Även elektrikern var här och kika nu. Men över till färgen. Vi kommer ha, det här är lite så här kakgrön skulle jag säga. Billy är helt förälskad. Längtar också tills vi kan skita i skött bord. Jag hade varit lite brödsmulor som skulle med till rummet. Men det är lite kakigrön som även är på den här lilla jordgubben som är så gullig. Billy älskar verkligen mattan. Men vi ska också ha kakigröna sammetsgardiner längs med hela den här väggen. Den här sängen vi målade är ju den här fläckesängen. Jag tror att vi ska ha Billys säng där istället. Och så sätter vi fläckesängen här så det blir lite mer... Ja, men jag tror det blir cozy. Jag tror det blir cozy. Det enda är att jag satt eluttagen här, så att... men det är ett annat issue. Så just som jag tycker färgen blev så jäkla fin. Det är bara att det behövs... Det där är inget roligt. Man vill ha upp gardinerna nu. Men jag tycker det gula mot det gröna blev oerhört gulligt. Och sen får man hämta upp det i små tyger och sådär. Men idag ska jag och Billy gå ut och fixa bäddfix och kuddar till den här soffan. Och kanske en sänghimmel till henne också. Hörrni, nu ska vi ta oss ut i solen. Det är underbart väder. Fixa lite shopping. Det är fredag. Vi ses nästa vecka. Glöm inte att like och prenumerera om ni gillar det jag gör. Det gör mig väldigt glad. Håll jävligt mycket käften om ni tycker jag har en otrevlig ton. Skoja. Tyck vad ni vill. Puss och kram. Tjingeling.